att jag är rädd. Jag kommer ju till dig för att jag har ingen annan. Och så gör man... Alltså, vänta lite här nu. Nu ska vi nog ta och bena i den här situationen. Du ringer till mig och jag kommer hit. Du berättar och jag försöker hjälpa dig. Men det spelar tydligen ingen roll vad jag gör, för du är ju inte ett smack gladare nu än när jag kom. Och jag är jävligt känslig för sånt, vet du det? Är du medveten?